Hejsan allihopa igen! Eleonora kanske inte var med oss igår, men det är andra kvällen som vi sänder en liten livesändning här ifrån Idrefjäll, från denna fantastiska toppstuga. Åh, vi är så glada att få vara här. Lina Hedlund heter jag och här har vi Nassim Al-Fakir. Hej, hej! Jag tycker det är lite mäktigt. Det här är ett väldigt speciellt år, kan man ju säga. Minst sagt. Det är någonting som händer när folk blir instängda. Då liksom öppnas någon kraft. Det första som hände i Italien var att folk gick ut på balkongerna och sjöng. Sjöng för livet på något sätt. Vi är just nu live, en gång, vi är live på en toppstuga uppe i Idre. Och vi ska sjunga för livet, eller hur? Ja, det är verkligen det vi ska. Vi ska försöka peppa för livet också. Ja. Därför är jag också väldigt glad att just Generation Pepp. Det är lite grann därför vi också döpt den här lilla timmen. Eller vad vi nu ska hålla på. Vi får ju se. Men vi kan väl säga så att det blir musikaliskt, det blir lekfullt. Men det blir framför allt peppande. Kan vi säga så? Ja, men det är lite grann det som är grejen. Och där får vi se vad som händer. Ni kan chatta med oss. Ge någonting. Kanske önska någonting. Man får jättegärna önska en låt om man vill. Eller, var med oss. Är vi beredda på det då? Men vänta, vänta. Vi måste presentera Jonas Öjvall. Bakom The Piano. Tack för alla applåder. Tack. Det värmer. Ja, det finns. Ja, vi har några som jobbar här som applåderar. Det känns härligt att ni är här. Men Nassim och Jonas, är det inte dags för att börja med låt, eller? Ska vi, ja, men vi börjar eller peppa så liksom. Men vi bara kör igång. Ja, jag tycker det. Okej, då vänta. Let's do it, let's do it. Men let's Jonas, alltså, sätt igång då. Yeah. Lobbar och tar mig fram. Jag lobbar lobbar så snabbt jag kan. Jag flabbar jag är skötsam. Jag flabbar ramsam sam. Hej kom bacon, det är bara så det är kompis. Hej kom bacon, gamla dagar sälj och saken i biff. Och det är så fett, saken i biff. Jag är nummer ett, saken i biff. Och det är så lätt, saken i biff. Förstår ni, sjunger där hemma också. För det är så lätt, saken i biff. Jag är nummer ett, saken i biff. Och det är så lätt, saken i biff. Jag floppar. Floppar. Jag kör min grej. Jag floppar. Floppar. Men det löser sig. Jag flippar. Flippar. Det är min tur. Jag flippar. Flippar. Det är min tur. Jag hej kom bacon. Det är bara så det är kompis. Hej kom bacon. Kom igen alla, sjung med. För det är så fett, saken i biff. Jag är nummer ett, saken i biff. Och det är så lätt, saken i biff. BFF. Och det är så fett, saken i biff. Jag är nummer ett, saken i biff. Och det är så lätt, saken i biff. Ja, BFF. Och det är så fett, saken i biff. BFF. BFF. Yeah. Barbecue, you and me. Woo! Ah. Vem på steken är saken i bil? Saken i för det är så fett. Saken i bil. Jag är nummer ett. Saken i biff. Och det är så lätt. Saken i biff. BFF. Ja, det är så fett. Saken i biff. Det är så lätt. Saken i biff. Ja, det är så fett. Saken i biff. Kom igen, nu kör vi allihopa. För det är så fett. Saken i biff. Jag är nummer ett. Saken i biff. Och det är så lätt. Saken i biff. BFF. Och det är så fett. Saken i biff. Jag är nummer ett. Ja, saken i biff. Och det är så lätt. Suckin' it, beef. Ja, BFF. Är du
riktigt gammal schnitzel. Saken är biff, Nassim Al-Fakir. Alltså, om man tänker på rörelse, då tänker man ju på dig, kan man säga. Och biff. Och biff, ja, det är rörelse och biff. Kött. Ja, nej. Kött. Då nej, tänker man på dig, Nassim. Nej, men du är ju rörelse och motion. Vi båda tycker ju om att röra på oss och motionera, men du är ju kanske extremvarianten, om man säger så. Alltså, nu är vi ju liksom så instängda och liksom, vi får inte göra det vi vill och det vi behöver kanske. Vi behöver lite pepptips, och vi pratade om det här igår. Nassim, nej, men det du vill komma till är att vi ska ju faktiskt lotta ut en liten grej. Om man nu taggar oss, eller om ni hashtaggar den bästa. När man taggar Idrefjäll. Ja, ja. Ja. Om man gör den, vad ska man säga, den bästa, roligaste, skönaste, lekfullaste, häftigaste, inte just träning, det kan vara någonting med rörelse hemma. Ja. Hemma vid liksom. Och det är ju så här, det är ju inte ett litet pris man kan vinna. Alltså, ni ska lägga upp era bästa, precis små korta snuttar som är peppande och tagga Idrefjäll. Då kan ni vinna en hel weekend för hela din familj här uppe på Idrefjäll i sommar. Jag har kommit in massa redan. Jag har sett någonting på nätet. Titta, någon som, titta, ja, här det nere. Finns lite grann i skärmen nu. Någon visade hur de sprang ut i snön. Ja. Och så sprang in igen. Det är också bra. Då jobbar kroppen ordentligt. Och det är någon som åker skridskor. Ja, visst. Vi har massa någon olika. Som har du något bra tips? Ja, alltså ska jag visa? Nej, men annars kan jag visa. Jag kan visa du... För att det finns ju massa olika sätt. Jag kom på en grej man kan göra bara med en kaffekopp. Man kanske inte vill röra sig så mycket men ändå vill vara med i den här leken. Varför inte göra en utmaning? Ställ kaffekoppen på, vad heter det då? Det heter panna. Det är också en svenska utbildning där. Eller charader kanske. Ja, det är det. Nej, men en liten utmaning. Om man ställer den på pannan och så försöker man lägga sig på golvet. Så enkelt. Oj, nej, men det låter... ska jag... nej, men klarar du det där? Akta koppen, tänkte jag säga. Jag tänker inte betala för den där. Nej, inte jag heller. Okej, snyggt, Nassim. Värdelöst, så misslyckades också. Vad dåligt. Men det är ju live som sagt. Nej, du rörde på dig och du försökte. Jonas. Och det är det man kan vinna. Man kan vinna en hel weekend. Gör det nu hörni. Vi vill se fler filmer. För imorgon på nyårsafton, som det är alltid imorgon, klockan 10.00 imorgon på nyårsafton, så lägger vi upp de två som har vunnit en varsin weekend på Idrefjälls Instagram. Mm-hmm. Man kan också hänga med som sagt på den här sändningen, och då kan man röra sig riktigt ordentligt. Så nu tycker jag alla barn framförallt, ställer upp framför skärmarna eller mobilerna eller tv-apparaten eller var ni nu än står. Förresten, vuxna också, ställer er, för det är dags att gå en liten promenad med mig, Nassim Al-Fakir. Kom igen Jonas. Då rör man när man lyfter på knäna. Man kan också röra armarna. Ska man låtsas att man har en hatt på huvudet som man kan ta av. Man kan även göra tummen upp. Och så sjunger man med mig. Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten för jag är så glad. Förstår ni? Man ute går så lyfter man på hatten och ser man tummen upp för man är så otroligt glad. Så sjunger vi igen. Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten för jag är så glad. Och jag är ute på en promenad och lyfter på hatten för jag är så glad. Jag tittar omkring mig, ser vad jag kan hitta och fyller fickan full med stenar, kanske några fina grenar. Tittar omkring mig, ser vad jag kan hitta och fyller fickan full med massa grejer igen. Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten för jag är så glad. Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten för jag är så glad. Är du med Lina? Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten för jag är så glad. Och jag är ute på en promenad och lyfter på hatten för jag är så glad. Jag tittar omkring mig, ser vad jag kan hitta och fyller fickan full med stenar, kanske några fina grenar. Tittar omkring mig, ser vad jag kan hitta och fyller fickan full
med massa grejer. Jag dansar omkring mellan gator och torg och snurrar ett varv och känner ingen sorg. Nu kan vi den här, eller hur? Nu kan alla vara med. Nu på riktigt, om ni inte har ställt er upp ännu, så ställ er upp igen nu. Nu kör vi allihopa! Oh. För jag är ute på en promenad och lyfter på hatten, för jag är så glad. Och jag är ute på en promenad och lyfter på hatten, för jag jag är ute på en promenad och lyfter på hatten, för jag är så glad. Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten, för jag är ute på en promenad och lyfter på hatten, för jag är så glad. Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten. Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten, för jag är så glad. Jag är ute på en promenad och lyfter på hatten, för jag är så glad. Det är ju ett väldigt bra motionstips. Om man inte kommer på någonting, så nej, gör den här. Jag har en stora syster. Hon älskar fullkomligt att vara ute på promenad. Brukar vi göra där vi bor. Ja, det är lite grann i er släkt. Ja, faktiskt. Lite grann våran släkt. Jag faktiskt fullkomligt hatar att vara ute och gå promenader. Det tar så otroligt lång tid. Jag kan tänka mig att på sommaren här runt omkring tror jag att det är magiskt att ta en lång promenad. Det ska vi göra i sommar när vi kommer upp igen. Eller hur? Ja, jag är helt med dig. Helt med dig. This is the time we gotta do something. This ain't the time we leave it for nothing. Hey, don't wait. I see a friend craving for saving. I won't give up on my generation. Hey, don't wait. We are just who we are. We have a chance to take it far. And don't forget to be it. Oh, we gotta be strong and we need to be brave. There will never be no like us. Gotta be who we are. Every choice that we make, always being victorious. 'Cause there will be no like us. Forever victorious. Victorious. When it gets hard, just lean on my shoulder. I count the days I'm here. We grow older. Hey, it's okay. We are just who we are. We have a chance to take it far. Lina Hedlund! Tack!
tack så jättemycket. Jag undrar om jag har någon reverb här när jag sjunger. Annars kan jag dra upp det lite grann kanske för att få ljudet lite blötare. Hörrni! Ja, Jonas. Kör på. Nu känns det som att vi börjar komma upp i lite så här. I alla fall jag vill dansa. Kör. Jag längtar efter att få dansa. Kör. Gör det, är du med då? Ja, jag är alltid med. Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back, she said shut up and dance with me. This woman is my destiny, she said ooh, shut up and dance with me. We were victims of the night, a chemical, physical kryptonite. Helpless to the base and the fading light. I knew we're bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. A backless dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we're bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. Woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. Hey. Deep in her eyes, I think I've seen the future. I realize där ute. Alla ni där hemma vart ni än nu är. Upp med händerna i luften! Kom igen nu! Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up. Äntligen fick man dansa lite. Hoppas ni dansar där hemma också. Och rör på er och har det här likt. Är det så att man vill röra sig lite mer? Det här är en pepptimme. Ja. Nu är vi igång. Nu kan jag också kolla. Jag kan ropa att Malin, har vi fått in kanske lite önskningar eller någonting? Man vet inte. Det är inte som sagt live. Vi är beredda på det mesta här. Ja. Vi drar till fjällen, fest hela kvällen. Inte sol och bada med pina colada, för det är en annan. Ja, det är en helt annan. Ute och glider på var och skidor. Vi drar till fjällen, fest hela kvällen. Här över backen för finska attacken. Och nu rappar du. Nej, vi kör. Ja, det var den. Kan du rappen, Jonas? Nej, tyvärr. Jag är lite ringrostig. Ja, och Marco kunde inte komma ikväll, tyvärr. Euphoria. Den tar du. Den tar jag. Nej, men däremot kan jag ta en annan. Men får jag göra en liten utmaning? Ja, det får du verkligen. Jag vet att jag gillar ju att det generellt Euphoria. Ligger på gränsen av den här boxen. Skulle du kunna hjälpa mig att spela lite trummor? Okej, vad ska jag göra? Jag vill att du håller ett tempo som är det här. Nej.
Okej, det var den. Vilken ska jag... Okej. Du kan använda båda händerna, det är bara tips från coachen. Och alla ni där hemma också skulle kunna ställa er upp nu igen. För nu är det dags. Nu kommer Nazim in i bilden. Då rör det på sig. Kameramän, allting bara ställer upp och gör nu exakt som jag. Förresten, vet du, vi gör så här. Aske, kom in. Så får du också med. Kom, Aske. Nu är det dags. Om ni nu inte känner Aske så ska ni få lära känna Aske nu. Han är liksom också beredd på det mesta som händer här i orten. Okej, Aske. Du vet vad som gäller. Jag säger en sak. Jag försöker sjunga och du sjunger med och gör samma sak. Okej, är du med? Vänd dig till kameran där borta så är de beredda. Om du vänder dig till den kameran där så gör du precis som jag. Är du med på det, Aske? Okej. Hej, jag heter Bengt. Jag jobbar på en knappfabrik, jag fru. Men inga barn. Men ändå frågar chefen mig. Bengt, är du ledig? Nej! Tryck du på knappen med din högra hand. Hej, jag heter Bengt. Jag jobbar på en knappfabrik, jag fru. Men inga barn. Men ändå frågar chefen mig. Bengt, är du ledig? Nej! Tryck du på knappen med din vänstra hand. Hej, jag heter Bengt. Går det bra, Lina, eller? Det låter otroligt bra om trummorna just nu. Hej, jag heter Bengt. Jag jobbar på en knappfabrik, jag fru. Men inga barn. Men ändå frågar chefen mig. Bengt, är du ledig? Nej! Tryck du på knappen med din högra fot. Hej! Jag heter Bengt. Jag jobbar på en knappfabrik, jag fru. Men inga barn. Men ändå frågar chefen mig. Bengt, hur är vi? Nej! Tryck du på knappen med din vänstra fot. Hej! Jag heter Bengt. Jag jobbar på en knappfabrik, jag fru. Men inga barn. Men ändå frågar chefen mig. Bengt, hur är vi? Nej! Tryck du på knappen med ditt huvud. Hej! Jag heter Bengt. Jag jobbar på en knappfabrik, jag fru. Men inga barn. Men ändå frågar chefen mig. Bengt, hur är ni? Nej! Tryck dem och kammer med din tunga. Hej! Bengt! Jag jobbar på en knappfabrik, jag fru. Men inga barn. Men ändå frågar chefen mig. Bengt, hur är ni? Ja! Aske, give me five. Perfekt. Åh, alltså den här Bengt, den kan man ju bara sätta på bandspelaren, tänkte jag säga. Sätta på Bengt. Det är också där hemma och bara köra hemma, det är väl toppen bra. Ja, vi gör det inte här. Eller. Nej tack. Men vet ni vad, det är så här att vi gör ju som sagt den här timmen tillsammans med Generation Pepp. Och nu har vi fått en hälsning till. Vi fick en hälsning igår och nu har vi fått en till hälsning från Generation Pepps ambassadör Carolina Klift. Hej på er, Carolina Klyft här igen. Jag arbetar ju på Generation Pep som vill få alla barn och unga att röra på sig mer och äta mer hälsosamt. Och det gör vi på olika sätt. För att vi vet att fysisk aktivitet och goda matvanor är så otroligt positivt för hälsan. Till exempel när man rör på sig så blir man gladare, man mår bättre och blir friskare, man kan koncentrera sig bättre och framförallt så är det ju väldigt roligt. Och i dessa tider så är det väldigt många av oss som kanske har varit ännu mer hemma. Och då kan det vara svårt ibland att få till den där vardagsrörelsen. Så idag tänkte jag ge några exempel på vad man kan göra hemma i vardagen för att komma i aktivitet. Jag älskar att vara utomhus, så därför så tänkte jag visa er några härliga saker som man kan göra ute. Och speciellt om det har kommit lite snö, vilket vi hoppas såklart att vi ska ha nu i vinter. Man kan till exempel åka pulka. Man kan göra snöänglar. Man kan såklart åka skidor. Och man kan kasta prick med snöbollar. Det så kan man ju försöka ta sig till och från skolan på ett aktivt sätt. Man kan sätta på sin favoritlåt hemma innan middagen och se till så att hela familjen är med på en liten diskostund.
Man kan också sätta upp en hinderbana hemma med massa olika grejer som man kan försöka ta sig över tillsammans allihopa. Det är härligt att röra på sig och det är härligt att göra det tillsammans, och vi vill jättegärna att ni försöker göra det varje dag och att ni delar med er av de här härliga exemplen som ni hittar på hemma hos er. Gör gärna det på sociala medier och tagga Generation Pep och Peptimmen, så kan vi få massor med inspiration. Ta nu hand om varandra, ha en fortsatt härlig dag. Det här är två faktiskt. Precis när ni kom tillbaka så körde jag faktiskt bara två. Jag gillar det här. Kasta prick med snöboll. Kast med liten snöboll. Kast med liten snöboll, ja. Men jag kan säga bara att gå i pjäxor och dra våran fyraåring bakom sig som står och njuter på skidorna. Det är också ett jobb att göra. Ja, det någonting blir... som är väldigt kul med det här jobbet just nu. För vi märker nu och får höra att det är väldigt många platser. Inte bara här runt Idre som kollar på den här sändningen och skickar in kommentarer. Gävle, Trelleborg, vad har du med? Ja, nej men alltså det känns som att det är liksom människor över hela Sverige som kollar. Och det är ju så fantastiskt kul. Alltså det vi... Puss på er, vad härligt att ni är med oss. Och sen är det lite kul, nu sätter jag mig bredvid det här. Ja, snälla, för att jag brukar nämligen utsätta dig för just såna här saker. Att det kommer in önskningar och så är vi beredda att köra liksom, med fullt band och vi kör. Ja. Liksom. Mm, men nu är vi lite mindre band men vi kan ändå köra. För det kom in en väldigt rolig låt som jag tror, jag vet inte om du kan den. Men jag tycker den är ganska bra. Vad är det för låt nu då? Nu blir jag nervös. Nu tappar jag. En kväll i juni tror jag den heter, nu blir jag osäker. Ja. En kväll i juni. Har du någon som har önskat den? Nu tittar jag på dig så är det klart Jonas också, för jag vet inte om du kan okay, den. Ja. Jag kan den, men jag ska bara fundera. Det är en riktigt bra allsångslåt. Då säger jag välkommen på scen, Lina Hedlund. Men du kan väl vara med här? Ja, det kan jag. Okej, okay, vad kör? Jag gör allt som Lina säger, det märker ni. Ja, där är vi. Där är vi, den tar vi. Ja, det var en kväll i juni. Då när sommaren eller vintern är som bäst. Och hon dansade för morfar som hon gillar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Är ni med nu allihopa? Så han tog av sig sin kavaj, sparka av sig båda skorna och så spottade ett snuset. Sa min sköna får jag lov. Hon var vacker, han var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje och de dansade och sjöng. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la. La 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 la. Så mindes han och sa, ja du skulle sett din mormor, hon var lika grann som du. Hur är det sen då? Ja, där hon dansade i gräset i snön likadant som du gör nu. Hennes mun var täckt av pollen. Nej. Och hennes kinder lika så. Hon var ljuv liksom en blomma. Och nu sjunger vi ändå. Eller varför? Tog av sig sin kavaj, sparka av sig båda skorna och så spottade ut snusen. Sa min sköna får jag lov. Hon var vacker, han var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje och de dansade och sjöng. Är ni med? La la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la la la.
vilka var det som hade önskat den här låten? Det kom en Lasse Berghagen i Järvsö hade skickat in ett. Lasse Berghagen hette han som hade önskat den. Det var bra. Åh, Lasse. Älskade, älskade Lasse. Vad härligt. Den här låten blir man lite glad av själv. Nu tänkte jag även ta in en liten gäst. Jaha, ska jag gå då eller? Nej, du får gärna sitta kvar lite grann. Nej, men man vet aldrig vad som händer. Jag dricker upp kaffet. Ja. Så säger jag att scenen är din. Nästa. Tommy Halvarsson, välkommen in i... Nu är Tommy här. Vi är ju faktiskt i en liten afterski lokal. Det där är en klassiker i afterski. En riktig klassiker. Proclaimers. Och för att inte säga Lasse också, Berghagen läste det. Riktig idrottsklassiker. Väldigt mycket blandad musik som afterski egentligen är. Ja, men det eller är det, så är det eller hur man gör det så att det blir den bästa afterski. Hur man gör det? Ja, men handlar det om attityden kanske mer? Nej, alltså, jag tror att det bara handlar om massa dans, massa rörelse. Det är väl det handlar om. Att bara liksom ha det hur sköj som helst. Hur kom du, innan vi berättar exakt vad du gör, hur kom du in i den här världen? I afterski, nej förlåt, i skidorts, för du jobbar ju i skid på just Idrefjäll. Hur kom du in här, i den här miljön? Ja, men jag är född och uppväxt här i Idre. Och har ju haft den stora privilegiet att växa upp här och ha en helt magisk barndom med det här utanför knuten och mycket annat som hör fjällen till. Det är helt magiskt. Vad är ditt jobb här på Idrefjäll? Jag är ju marknad- och försäljningschef här på Idrefjäll. Så att jag ser till att det kommer gäster hit både på sommaren och på vintern. Och... se till att man har det gött här uppe. Tillsammans med mina helt fantastiska kollegor. Ja, de kan jag prata mycket om. För nu är det inte bara så att jag gillar att prata så här. Jag gillar att prata med många människor som jag träffar vart jag än är. Och nu är jag lite försiktig såklart. Men folk hör ju mig garva så börjar bara, det är du. Och så börjar man prata. Men det är väldigt mycket personal här som är ganska fin. Att det, som är glada helt enkelt. Den är skön, den gillar jag. Då mår jag bra. Ja, men alltså, vi har ju fjällvärldens bästa personal. Det är, jag sticker ut och säger det. Det är alltså, när man kommer ut här och möts av glada tillrop, glada gäster. Ja, alltså, det är helt underbart att se. Och våra medarbetare, de gör och skapar magi varje dag. Jag vet att såna här stunder, alltså underhållning, peppande liksom, timmar, är viktigt för er. Ja, men absolut. Det har ju varit så. Vi är ju en stiftelse och har haft vår verksamhet igång sedan 1968. Och vi har ju haft både vinter- och sommarverksamhet under den här tiden. Så att vi har ju välkomnat barn och ungdomar hit i över 50 år för rörelse och glädje helt enkelt. Allt ifrån vår handbollsskola till vår skidskola som vi kör nu. Till cykelevenemang och forsränningar på sommaren och barnklubbar. Så att... Nej, men det är ingen nyhet för oss och vi älskar det här att få barn i rörelse och ungdomar och även vuxna som är, det är superviktigt i de här tiderna. Ja, men hur känner man nu just nu i den här pandemitiden som man aldrig vet när den tar slut? Hur gör man då? För det är ju fortfarande så att man inte får träffa så nära och man ska inte sprida om man nu har någonting att sprida. Man vet ju inte. Hur tänker ni där? Nej, men vi tänker ju att vi har skapat en miljö där som möjliggör för gästerna att vistas här uppe i fjällen genom att ha så få sociala kontakter som möjligt. Att man bara umgås med sin familj och att vikten av att faktiskt komma ut och att vi bidrar till att vi har ett fantastiskt fjäll, att man kan ut på massa äventyr och faktiskt få ut och röra på sig, tror jag är viktigare än någonsin. Och våra fantastiska gäster har ju visat nu en hel vecka att det går ju att umgås här uppe på ett väldigt säkert sätt och tryggt sätt och samtidigt ha väldigt, väldigt kul genom att åka skidor eller bara åka ut i backen och åka lite pulka. Och vi som sagt, jag och Lina har ju två barn som får lite hjälp med att åka skidor. Och då träffar de ju på den här Aske. Vem är den här Aske egentligen? Ja, men Aske, han är ju våran busige ren ju. Han älskar att stuffa och stoja alltså. Och
ja, men det här med en after skin här och massa med rörelser, det är helt hans bollpark alltså. Så att, men då kanske vi ska få honom med lite grann, få med honom lite ja, mer. Ja, men alltså, nu är det dags alltså, känner jag. Ja, men då tycker jag vi kallar in Lina och Aske igen, så kör vi på, vi fortsätter den här med, vi pumpar upp stämningen helt enkelt. Ja, men absolut. Tack så mycket Tommy. Tack Nassim, jag ger plats på scen för ja, Lina och Aske. Kul att prata med dig en liten stund. Vi är så. Bam. Oh, tack Tommy. Vi hade tror jag lite tekniskt strul här, men nu ska allting vara i sin ordning. Och här kommer Aske. Hej Aske. Åh, vad mysigt att du är här. Och det passar så himla himla bra att du är här just nu. För jag tänker så här, ja, jag har ju lite förkärlek då för disco som alla vet. Vad säger vi? Kör. Ja, vi kör idag igen. Vad, är det så att du har varit med i gruppen som heter Alcazar? Det är så att jag har varit med i en grupp som heter Alcazar i 11 år. Trott eller ej. Nu har jag steppat ut ur diskokulan, men tightsen tog jag med mig. Och va? En av låtarna som jag var med och skrev själv. Nu kör den! Okej. Okay. Hoppas ni har det riktigt skönt nu där hemma. Upp och dansa vet jag. Huh. Aske, är du med? Huh. Feel your force right across the floor. Every look I take makes me want you more. Now we're all alone and the time is right. So don't even try telling me goodbye. So why do you need to go when we just begun? We got time. Sneak that skin. Come inside, come inside. I'd stay the night, won't you stay? Getting hot, we got time. Snicked, hey, come inside. So just make up your mind, baby, this is a once in a lifetime. Aske, vi fick ju se igår vilken dansdiskokung du är. Och vet du vad? Idag har vi lite mer kompisar med oss här ikväll. Kom upp alla kompisar! Nu behöver vi er hjälp. Och nu ska ni där hemma få lära er dansa disco. Ni ska få de tre bästa och viktigaste stegen inom disco. Kom! Hej! Kom hörni! Ni kan ställa er här uppe också. Alla får vara med här. För nu ska vi dansa disco. Så upp ur sofforna. Vi vill inte se en enda där hemma som sitter ner. Nej, nej, nej. Aske och allihopa. Det första steget vi ska lära oss är the point, eller peksteget. Då pekar vi upp mot stjärnorna. Och så pekar vi upp, ner, upp, ner, upp, ner. Snyggt! Och Aske också! Yay! Woo! Kom allihopa! Yes! Woo! Åh, vad bra! Kom inte fram här! Åh, vad snyggt! Är ni med där hemma? Har ni satt den? Aske, har du satt den? Gud, vad bra! Är vi redo för ett till steg? Är vi redo? Nästa steg heter the roll, eller rullsteget.
sitter i. Är ni med där hemma? Hoppas vi. Orkar ni tredje steg eller? Kom, kom Lilleman, vi flyttar fram det där så alla syns. Perfekt. Tredje och sista steget, en gammal goding. The sliding eye. Är ni med? Here we go. Alltså, ni är så bra. Vet ni vad? Alla shower avslutas med en slutpose. Är ni med på slutpose? Jag räknar till fyra. Sen gör man en valfri slutpose där hemma. Den kan vara precis hur som helst. Okej, okay, jag ställer mig här. Räknar till fyra så vill jag se slutposer. Är ni med? Okej. Okay. En, två, tre, fyra. Pose. Hur gick det för dig, Eide? Ja, men det är bra. Det där är också en pose. Men vi provar igen, Aske. Är ni med då? En, två, tre, fyra. Pose. Snyggt alltså. Gud vad snyggt. Ni där hemma. Ska vi gå av, Eide? Det är röken. Så var det. Mamma hon puttar fram. Så, där var det jättebra. Mamma puttar fram. Showmamman, fram. Nu tror jag det är bra. Okej, vet ni vad ni där hemma? Nu kommer det stora eldprovet. För nu ska vi sätta ihop allting. Vi ska göra fyra stycken the point, fyra the roll, fyra sliding eye. Och så sen bara laddar vi på posen. Är ni med? Då kör vi the point, the roll, sliding eye. Nu kommer posen. Pose. Vi gör det en gång till. Kom igen, the point, the roll, sliding eye. Och posen. Pose. Vi gör det till refräng. Kom igen. Stay the night. Won't you stay the night? I can be your lover. Ha. Lexi, Eide, Ida, Maxim, Ida, Linus, Tilo, Nora och Aske. Tack ska ni ha. Tack så jättemycket. Nu får ni gå och käka glass. Så jag sa Saga. Jag sa Ida igen. Sa jag det, Saga? Saga. Det är typiskt. Så gör du mormor. Jag gör mormor också. Hon bara blandar ihop namnen. Jag skyller på att jag börjar bli gammal. Tack, Saga. Saga. Åh. Ska vi, Lina, börja avrunda den här lilla stunden tillsammans? Ja, helst inte, men allt måste ju ta slut. Ska vi se vad manen de säger? Det kanske kommer in fler saker som de vill säga. Robbie Williams kommer in här också. Den är ju... Mer från Alcazar. I was working as a waitress in a cocktail bar. That much is true. But even if I play, I find a much better place, either with or without you. Those 5 years we've had have been such good times. I still love you.
But now I think it's time I live my life on my own. I guess it's just what I must do. Don't you want me? You know I can't believe it when I hear that you won't see me. Don't you want me? You know I don't believe you when you say that you don't need me. Much too late for you. I think you changed your mind. You better change your back or then you won't be sorry. Don't you want me, baby? Don't you want me? Oh, don't you want me, baby? Don't you want me? Oh, don't you want me? Yeah! Oh! Det där är en härlig gammal 80-talsklassiker också. Nu går jag tillbaka och fint så här, sätter mig på stolen. Ja, är det det vi ska göra? Vill du att jag ska sätta mig där också? Nej, men jag vet inte. Jo, men jag tror det är faktiskt dags att vi tackar för oss för den här lilla stunden. Vi tackar för oss. Vi hoppas nu att ni är lite mer peppade. Fortsätter hålla igång och skickar in lite mer filmer och tips här så ni kan vinna den här härliga weekenden. För jag säger bara det, hit upp vill man verkligen åka. Jag är kär i Idre. Idre, hjärta, lina, lika med sant, säger jag. Och jag är kär i lina, men vi är olika nivåer. Jag har inte berättat för dig något. Ja, jag märker det. Först är du Bengt. Vem är den där Idre? Vad är det? Vem var det som kastade? Eller var nej? Ja, och med det säger vi så här också. Vi vill önska ett riktigt, riktigt gott nytt år till er allihopa. Och vi hoppas väl att 2021 fylls av någonting annat än vad 2020 har gjort, eller hur? Då vill jag kramas, pussas, träffas och dansa. Och vi hoppas att det här skitviruset försvinner. Men det gäller fortfarande att följa alla restriktioner. För om vi alla hjälps åt så kommer vi hitta eller se ljuset där framme. Ja. Men då måste alla hjälpas åt. Det är ju bara väldigt viktigt att man inte skiter i det. Nej. Men hörni, gott nytt år! God fortsättning! Tack för oss! Jonas Öjvall, Nassim Al Fakir, Lina Hedlund! Puss och kram! Har vi en låt till? Ja, har vi en låt till eller? Ja, visst! Och Aske och alla fantastiska barn. Jag är kungen över alla här under trädets gröna höj. Jag har nått upp till högsta topp, men anyway, jag är nej. Jag ville vara en man, en människa och kunna allt ni kan. Jag vill ej längre apa mig, jag ville bara vara en man. Och whoopidoo, jag ville vara som du. Ser som du, jag går som du. Det vill jag nu, ett djur som jag. Det lär sig bra att bli en människa. Okej, vill du vara som mig? Tyckte du att det är skönt? Ja. Ja, tack så mycket. Säger jag bara så här. Svarar alltid ja. Försök inte lura mig, gosse. Jag har inga konster tål. Att lära mig hur eld blir till, det är mina drömmars mål. Din hemlighet vill jag veta, säg mig hur det går till. För då blir jag visst en hän till sist, och det är vad jag vill. Oh, whoopidoo, whoopidoo, jag vill vara som du. Se ut som du, gå som du. Det vill jag nu, ett djur som jag. Det lär sig bra att bli en människa. Jonas, är du med? Alltså Martin Stenmark, kan du inte komma och spela lite trummor när vi kör? Vi behöver lite extra pump här i slutet. Ja. Är du med på det? En gästtrummis glider in här på slutet. Whoopidoo, jag vill vara som du. Se ut som du, gå som du. Det vill jag nu, ett djur som jag. Det lär sig bra att bli en människa. En gång till, är det med? Whoopidoo,
vara som du. Se ut som du, gå som du, du. Kan vilja nu ett djur som jag. Den lär sig bra, och vi vänder en skär. Ja, den lär sig bra, och vi vänder en skär. Ja, det lär sig bra att bli en människa.